tänk att den är i. Fast den är i. Oj då. Titta här. Det är helt otroligt. Den där också. Jag tänker att bryggen. Så jag trodde att den var i förra vintern också. De tar inte ens upp bryggen. Den. Titta fint. Den har vänt. Nej. De är stegar i. Man ser att det har varit frost. Kolla. Och här var det is. Ni ser väl. Ja, titta. Det är någon som har klätt stegen här med någonting. Ja, det är sån här plast. Klätt med sån här. Titta. Brygga mig. Titta här. Kolla hur fint. Titta. Ja, så jag tror att den har varit i hela förra vintern. Det tror jag att den har varit. Ja, vi lämnar där. Ja, vad säger ni om detta, kära folket? Kära vänner. Vad säger ni om detta? Titta. Ja. Där har vi nordbryggan här. Ja, det är väl någon som badar tydligen. Vinterbada. Ja. Så här ser det ut. Kolla vad vacker solen lyser på träna här. Tänk i somras, då var det helt grönt. Och så var det mycket människor. Men nu är det ju vinter. Ja. Ja. Vad säger ni om detta, kära vänner? Thank you.